14. Vinnare av V5:s femte avdelning Uddeholms lopp blev nummer 1 Nearly 9 Feet, körd av Björn Goop, ägd av handelsbolaget 9 Feet Tall i Vimmerby. Uppfödare är Menhammars Stuteri AB på Ekerö. Tränare gör Olle Goop. Tvåa blev nummer 3 Nobis Value. Trea nummer 14 The Famous Gross. Segertid 18,5. Björn Goop, han tar nästan sin obligatoriska seger på Färjestadtravet den här gången med nummer 1, Nearly 9 Feet, som infriar favoritskapet. Ett lopp som enda gången det var lite spännande, det var helt en mellan, vad var det, 2000 kvar och 800 kvar, 1800 kvar. Ja, precis. Det var lite körning. Jag fick lite svar. Det är klart, alla kör sina hästar för bästa möjliga position, så det är klart att de försökte jävlas lite med mig, men det är bara kul att det händer lite. Räknar du i det läget att du skulle kunna få varva i ledningen med 2000 meter på 19,7? Nej, det är klart att, men det var ingen riktigt vidare klass på loppet, det kanske det inte var, men jag tycker att hästen var bra. Han är stark och rejäl ner, han är gynnad av distansen, så det fanns ingen anledning att lämna åt slumpen. Han brände som favorit senast på Solvalla, såg väl kanske inte som bäst ut, kan du förklara det? Nej, han såg inte som bäst ut, han hade inte riktigt sin bästa dag helt enkelt, och det gick väldigt fort, och då måste man vara bra. Så att, nu har han vilat upp sig lite grann och känns fin i träningen, så att nu var han bra igen. Dina hästar tidigare under dagen har ju underpresterat. Är det någonting som man blir osäker när man åker ut till exempel i det här loppet? Nej, det finns inget att tveka på. Det är alltid allt som gäller. Det är ingen idé att vara rädd någon gång, utan det gäller att ladda som det går. Det finns en lite naturliga förklaringar. Vi håller på att byta hö och sådana saker. Det sätter ner hästarna lite grann så sätt. Så att den kanske någon ändå underpresterar, men det är bara dem. Du var här tidigt i förmiddags och körde jobb med eran superstjärna Quarzo Duchenne. Hur kändes han? Ja, han känns jättefin faktiskt. Han är jättefin barn. Han var i kanonfint skick och han kändes bra. Så att, vi laddar nog mot SM tror jag. Och senare och i slutet av januari nästa år, Paris. Vad säger du då? Ja, men det är en lång väg att vandra och han måste tjäna mycket pengar för att kunna få vara med i ett Prix d'Amérique. Men det är klart att vi siktar på att försöka vara med under vintermeetinget med honom, så får vi se hur långt det räcker. Men vi tar en start i sänder, för det är hästar och allting kan hända. Så det är inte alltid så enkelt som i praktiken som man kan tro att det är teorin, men det är klart att förutsättningen är bra. Om vi leker med tanken då att han är som bäst den där söndagen, tror du på full allvar att du är med och slåss om en seger då? Känns det så i Prix d'Amérique? För att göra dig nöjd så kommer jag svara ja. Bra, då stannar vi där. Ja. Björn Goop, en man kanske som inte använder de största orden, men han var i alla fall nöjd med nummer 1, Nearly 9 Feet, och han var även nöjd med stallets storstjärna Quarzo Duchenne som gick ett jobb här på förmiddagen. En häst som har visat sig duga är den absoluta världseliten i alla fall.